Det är ödesmatch mot Slovakien som väntar för England i en grupp där samtliga lag kan gå vidare. Då väljer den engelska förbundskaptenen Roy Hodgson att vila 6 stycken startspelare från elvan som har varit mest ordinarie då. Och det är alltså Kyle Walker, Danny Rose, Harry Kane, Dele Alli, Raheem Sterling och Wayne Rooney. Och då gör alltså Hodgson det här när han vet att de i styrelsen på engelska förbundet har sagt att semifinal, antytt i alla fall att semifinal kan göra att han får ett nytt kontrakt, för det går ut efter detta Europamästerskap. Ändå väljer han att chansa när det är så tajt i den här gruppen. Daniel Kristoffersson, välkommen. Vad säger du om det här? Ja, men det känns ju som att man går all in på ett guld här, Roy Hodgson. Jag tror han har varit med för länge för att liksom bry sig om man ska få nytt kontrakt. Eller han har gjort det mesta på tränarscenen. Så att han går all in för ett guld, vila spelare. Vi har ju pratat om att det är så viktigt att ha de stjärnorna friska när det börjar närma sig slutspel. Har vi sett England tidigare ha åkt ur på straffar, har blivit lite trötta i tidigare mästerskap. Nu så kör Roy en stor gambling, och det tycker jag han är helt rätt i. Han kommer alltså låta ett väldigt oerfaret England starta, i varje fall om man tittar på det så här att Wayne Rooney har ensam 113 landskamper. Det som väntas bli mittfältet och anfallet har tillsammans 120 landskamper bara, och det är ändå mot ett Slovakien som har visat att man kan hota de bästa. Men jag tror att Wayne Rooneys liksom karriär i landslaget och mästerskap har ju aldrig varit särskilt lyckosam egentligen när det väl gäller. Han har gjort mycket mål, är väl den bästa målskytten i engelska landslagets historia, men varje gång det vankas mästerskap sen debuten i EM 2004 så har det knutit sig när det verkligen måste inte knyta sig. Det i kombination med att England faktiskt mer eller mindre är redan är vidare, och att man kanske tjänar på att dels vila, dels lufta lite truppspelare här för att få lite förnyad entusiasm i laget också till en sån här match, gör att det här är kanske till och med ett smart drag, skulle jag säga. Det är så, även fast de riskerar att bli trea i gruppen, de stöter på Spanien i första åttondelen där. Ja, det vill de ju naturligtvis inte göra, men samtidigt så tycker jag att det är väldigt lite som skiljer den engelska startelvan från bänken. Det är en väldigt jämn trupp generellt, och att offensiven har klickat i perioder, men det kanske finns anledning att prova andra spelare, någon som har varit med också. Intressant nog så låter han ju Adam Lallana vara kvar på planen. Det antyder ju att han skulle vara den enda givna startspelaren inför slutspelet här, vilket är lite förvånande.